I hela valrörelsen såg vi Ebba Busch stå och vifta med en falukorv. Det har blivit dyrt att vara svensk, för dyrt att vara svensk. Det sa hon då. Nu har Ebba suttit i regeringen snart ett halvår och vad har hänt? Matpriserna har fullkomligt skenat. Det har blivit betydligt dyrare att vara svensk sedan i september förra året. Skolor larmar nu om att maten i skolmatsalen inte räcker till. Och barn kommer hungriga efter helgen. Köerna till hjälporganisationer växer när pensionärer och barnfamiljer inte längre har råd att sätta mat på bordet. Och jag tror att många undrar vart du tog vägen, Ebba Busch. Vad är din politik för sänkta matpriser nu? Varför gör du ingenting när du har makten?